Rasmus Lindqvist, AIK, vinner i din debut här. För att börja med att fråga hur det kändes att göra första matchen av AIK-tröja. Det var väldigt skönt att få ha det gjort. Ja, det var en bra match från vår sida och skapade väldigt mycket idag. Vi borde göra fler mål, men en vinst är en vinst. Vad var det som var den största bidragande faktorn till att det blev ett så pass fröjdigt offensivt spel för AIKs sida, tycker du? Tålamod skulle jag vilja säga, och att vi hittar in mellan deras backlinje och mittfält, och då får vi enorma ytor både på kant och framför deras backlinje att jobba på. Första intervjun vi gjorde, då pratade du lite om att du har spelat wingback just i den positionen tidigare de senaste åren. Hur svårt var det att komma in i den rollen här på bara några veckor? Ja, det tog en liten stund, men ju längre matchen gick ju mer jag kom in i det, och det kändes väldigt bra idag. Vad var det för några direktiv du fick från Rickard? Hur skulle du agera längs kanten? Nej, göra det jag är bra på. Komma runt och försöka slå så mycket inlägg som möjligt. Och vara lugn med boll och spela enkelt. Och ja, det är väl det. En viktig match för AIK och toppstriden här i Allsvenskan att ta 3 poäng. Det kändes där inne i omklädningsrummet och ute på plan också som att en jäkla glädje över de här 3 poängen. Ja, det är en extremt viktig match att vinna, och vi ligger väl på en andra plats nu, tror jag. Och det gick ju om Norrköping med tanke på segern. Och, nej, vi var extremt taggade inför matchen, och det märktes nog på plan också att vi var extremt taggade, och skönt med en vinst.